Okej, mina damer och herrar, nu är det reklam. Vi ses efter pausen. Köpte nya chipsen, de är goda. Köp nya chips, goda. Dessa chips är sponsrade av Gud. Chips är bara för något händer. Men chipsen är alltså! Ett chips om dagen är bra för lilla magen. Alltså, det här funkar inte. Ärligt. Vad menar du? Du är jättebra. Jättebra jobbat. Jag älskar det. Du måste säga, du måste motivera varför de är goda. Du måste ha någonting mer än en person i en sketch som säger köp de nya chipsen, de är goda. Det blir jättebra. Alltså, vi får pengar. Folk kommer köpa. Nej, det blir inte bra. Nej, seriöst. Jag tänker prata med din chef nu. Och han kommer inte vara nöjd med någonting du gjort. Ja, god och rosig, jag bryr mig. Ja. Vad ska du nu? Går du nu? Han håller helvete då. Hopp killar, då antar jag att du kör terroristfilmerna då. Vad gäller saken? Okej, kolla, seriöst, era reklamer är hästskit. Ja, så är det det. Då ska jag berätta för dig. Tack vare våra reklamer så har vi under de senaste 3 åren sålt mer chips än något annat chipsbolag i världen. Nej. Kolla här. Oh, herregud, 17 lyckades med det här. Jo, du förstår. Tack vare att vi får ganska mycket vinst, tack vare att vi har lånat SVT:s chef och övertalat honom att sända våra reklamer gratis på SVT. Alltså, det spelar ens någon roll, det smakar ju ändå skit. Ja, vi kan ju också ha lånat alla ICA-chefer i landet och övertalat dem att sälja våra chips. Och vi har också övertalat Livsmedelsverket att sälja dem. För de har inte precis. Eller så samma. Men alltså jag har spelat in allting du sagt nu. Ja, så har du det? Det tror jag inte. Men alltså jag kan skicka det till polisen nu ifall jag vill. Det kommer inte hända om man inser fakta. Oliver? Gustav! Vad gör du här? Ja, jag har ett stort chipsföretag nu. Och vi har ju söker på vårt egna sätt, men du förstår, det blir jättebra. Okej, det är jättebra, men alltså jag tycker att du kanske borde sluta med att tortera dina... Vi kan sluta med det där, kidnappa folk. Ja, vad ska vi göra om vittnena? Jag kan komma. Okej, men ska vi dra sushi eller någonting istället? Okej, okay, let's go!